Vasabröderna hade slaktat ut eller drivit i landsflykt större delen av den svenska högadeln. Sen dog Karl den IX och då måste man hitta en kompromiss mellan kungamakten och adeln för att göra Gustav den andra Adolf myndig. Då hade Oxenstierna, eftersom alla andra var borta, stigit fram som högadelns ledande man. Det var han som gjorde upp med änkedrottning Kristina. Gustav den andra Adolf blev myndig fast han bara var 17 år gammal. Och den här 28-åringen blev i gengäld rikskansler ett par dagar senare. Kollegierna skulle räcka varandra handen till riksens och konungens nytta. Man kan nog säga att så illa ute som Sverige var då har det sällan varit. Oxenstierna skrev ett par månader senare en fantastisk promemoria där han beskriver allt elände i landet i 10 punkter. Första punktens första mening står det: alla våra grannar är våra fiender. Så rosenskimrande hans tid vid makt? Nej, han är en skicklig politiker. Han manövrerar ut de som är viktiga motståndare. Han går för det mesta inte så brutalt fram som kardinalerna vi har läst om i De tre musketörerna. Men biskop Rudbeckius i Västerås, som på 30-talet samlar de ofrälse för att protestera mot de höga skatterna, honom krossar Oxenstierna fullständigt vid riksdagen 1636, och stackars Rudbeckius åker hem till Västerås och dör. Kollegierna skulle räcka varandra handen till riksens och konungens nytta. Kollegierna skulle räcka varandra handen till riksens och konungens nytta. Central därför att han etablerar viktiga normer för den svenska förvaltningen. Jäv, oväld, det vi kallar meritokrati. Men han lever inte alltid upp till sina egna normer. Alltså, han lyckas på ett mycket skickligt sätt manövrera sin slashas till son som heter Johan. Så Johan blir chefsförhandlare i Västfaliska freden. Och om Johan heter det från de här förhandlingarna att han var sällan nykter efter middagen.